Välkomna till Skolsnack Garage TV. Det är en talkshow på Facebook som handlar om skola och arbetsliv och lite sånt relaterat till det. Det som är unikt med Skolsnack Garage TV är att det sänds på Facebook och att ni som användare eller tittare, ni har möjligheten att ge oss tips på vad vi ska ta upp och snacka om helt enkelt. Sen första programmet så har vi fått in ganska mycket respons. Nästan allting har varit väldigt positivt, vilket vi är väldigt glada för. Utom egentligen att man har tyckt att jag har suttit som en pösmunk i den här stolen. Och därför så har vi försökt lösa det, för vi vill inte uppröra människor naturligtvis. Så vi har sytt upp en kudde till mig som jag ska ha här bakom. Och inte nog med det faktiskt. Vi har sytt upp kuddar till alla som medverkar i programmet. Där får du. Där får du. Och där får du. Så. Och inledningsvis skulle jag vilja hälsa vår eminenta panel välkommen naturligtvis. Och det är Emma Rosén från UBC i Nacka, lärare. Och sen har vi rektor Mattias Odner Larsson från Södertälje. Men vi återkommer till det lite längre fram. Den viktigaste gästen här under det här programmet är Mikael Damberg. Välkommen hit. Tack. Du är utbildningspolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Yes. Vet du att jag läste en artikel om dig här för ett tag sedan där man jämförde dig att vara en kloning mellan en svärmorsdröm och en byråkrat från Skolverket. Kommentarer på det? Jag är nog hellre en svärmorsdröm faktiskt än en byråkrat, men det är insidan som räknas. Varför tror du att man... Det är så... Nej, men folk är lite fixerade vid hur man ser ut och så. Jag får ofta höra att jag är för välkammad eller att jag har snedbena eller någonting sånt där. Men sån är jag. Ja. Vi ska ju alldeles strax gå in i frågan om var Socialdemokraterna står i skolfrågan. Och vi har ju i våra program alltid liksom uppmanat er att lägga in egna garagefrågor. Det vill säga spela in på film och lägga upp på Facebook. Och vi har faktiskt fått en liten sån Facebook-fråga direkt riktad till Mikael Damberg. Kolla här. Johan heter jag. Jag jobbar som lärare på en grundskola i Göteborg. Vi vet alla att den svenska skolan behöver genomgå stora förändringar. Det snackas mycket om detta i debatten. Och jag är ganska trött på det här snacket. Min fråga till dig, Mikael, det är om du skulle bli skolminister. Säg imorgon, vilka konkreta förändringar skulle du genomföra då för att förbättra skolan? Tung fråga. Ja, jag hoppas att det sker igen imorgon. Tyvärr får vi nog vänta några år till. Men jag skulle fokusera på tre områden som jag tror svensk skola behöver utveckla mest. Det första är hela diskussionen kring lärare och undervisningskvalitet, där vi måste förändra sättet att jobba i skolan så att lärare jobbar mer med sin egen undervisning och premieras för arbetet med undervisningssituationen. Det har inte alltid varit så i skolan. Det som har lett till löneutveckling har varit att man hjälpt till med schema, att man tog tag i mobbningsarbetet på skolan eller planerar utbyggnaden av matsalen. Vi måste få en diskussion där undervisningssituationen hamnar i centrum på ett helt annat sätt än idag. Och det kräver jättemycket. Och vi måste få fler människor att välja läraryrket. Så det finns jättemycket saker och ting kring just lärandet. Lärarna och undervisningskvaliteten som är den första punkten. Den andra punkten är att bekämpa skolsegregationen. Skolsystemet håller på lite kantra just nu. Vi är väldigt farligt ute. Gör vi inte någonting nu för att hålla ihop svensk skola så tror jag att vi kommer att få helt olika skolsystem där eleverna får helt olika chanser framöver, och det är jag jätteorolig för. Och det sänker också kunskapsresultaten, säger Skolverket. Och det tredje är att vi måste få skolsystemet att riggas mot framtidens arbetsmarknad. Vi måste få en diskussion i Sverige om vilka kunskaper och färdigheter är viktigare för de ungdomar som går in i skolan idag men som kommer ut om 20 år. Att faktiskt ha en lite mer framtidsriktad skolpolitik. Jag tycker Björklund här, han har en väldigt stor backspegel, men han har ofta en ganska liten framruta, och det tror jag att man skulle behöva ändra i svensk skolpolitik. Jag tänkte vi skulle återkomma till den lite senare, men jag tänker också att det här handlar ju väldigt mycket om att liksom få in en utveckling mot en skola i tiden. Och hur stor betydelse tror du att det här med
sociala medier och internet har? Alltså, hur stor betydelse har det för skolutvecklingen framöver? Jag tror det är jättestor. Jag tror att det är en avgörande fråga. Vi ser ju att de flesta skolor idag håller på med program för att lyfta in datorer. Men vi har fortfarande ingen IT-strategi för hur vi ska göra det här utbildningssystemet. Och jag tycker det är märkligt att Sverige inte har en vision om vart vi ska och hur vi ska hantera det här. För det hänger ihop med så mycket. Och det beror mycket för de elever som har riktigt stora problem gynnas av detta. Men det handlar också om arbetslivskopplingar, att få skolan att kopplas till världen utanför, att få göra riktiga projektarbeten, att göra något i skolan som verkligen spelar roll. Så det här har effekt på alltihop, och det har effekt på lärarrollen. Lärarrollen förändras med den digitala tekniken, och det finns enorma möjligheter, men då kan inte varje lärare behöva bygga upp allting från scratch. Men vad skulle visionen vara? Jag tycker visionen är att lärandet blir en del, det här är en del av en modern kunskap där man använder digital teknik i sin undervisningssituation, i lärandet, och söker förstå att det här påverkar hela ens liv och lärandesituationen. Exakt hur man ska formulera det kan man gärna diskutera, men att se att det här är en central del av utbildningen. I förra programmet så hade vi ett exempel på en skola som förbjöd läsplattor, för det var bara lek och sådana här saker. Den här gången har vi fått in ett annat exempel på hur man fjärmar sig från den här framtiden. Och det är ett inlägg här som har skrivits av Jan Svärdhagen på en blogg. Det är ett exempel på en skola som stänger Facebook. Och man gör det utifrån en tanke om att man ska stävja mobbing. För man har upplevt att mobbingen har flyttat in på Facebook. Och då väljer man att fatta beslutet att det ska inte vara här. Så att det är en positiv anda. Men vad leder det här till? På en av skolorna jag jobbar på tidigare, jag kan ta ett konkret exempel. En elev blev utsatt på Facebook. Men på den skolan som vi hade vi en policy att på samma sätt som du är inkopplad på intranätet när du kommer till skolan, så ska man ha sitt Facebook-konto. Man är där eleven är. Och det dröjde ju bara 2 sekunder så såg ju ett antal lärare att det här hände. Mm. Och då lyckades vi faktiskt kväsa det här som hade växt sig ganska stort och spritt sig utanför skolan också. Mm. Där hela kommunen i princip var inblandad. Och vi lyckades stänga ner just därför att vi var på Facebook och vi hade lärare som faktiskt använde sig av Facebook i undervisningen också. Mm. Genom att starta grupper för varje kurs och så liknande. Och jag tror inte vi hade sett det lika snabbt om vi inte hade varit... Hade det här kunnat hända på din skola där du har jobbat? Ja, det har hänt. Inte att ni har stängt ner. Gud. Att, det har vi inga sociala medier. Nej, att men elever är ju, eller människor är ju inte snälla mot varandra jämt. Jag tycker det är lite naivt att tro att det slutar för att man stänger ner Facebook. Mm. Skolan tar inte sitt ansvar i det här. Får man inte, om man är utsatt för det här, får man inte hjälp då av kurator på skolan för att det har hänt utanför? Vi måste liksom ta in sociala medier i vårt ansvar i skolan. Men absolut inte stänga ner. Nej, det hade inte hänt på min skola. Mm. Ja, man måste vara närvarande där saker och ting händer. Ja, och jag menar, för oss är det, lät ju som det var för er också, att det är ett viktigt arbetsredskap. Och jag menar, ska vi stänga klassrummen då för att någon säger något elakt i klassrummet? Ja. Det handlar ju om, det ger ju ett jättebra tillfälle att diskutera. Nu är vi här igen, vi pratade om det förra gången också. Ja. Att upp till diskussion. Jag har haft kollegor när jag började som lärare, jag undervisade religion bland annat, som inte tyckte att jag skulle ta med eleverna till Hare Krishna och vad det var för någonting. Jag tyckte det var mycket bättre att de gick dit med mig som faktiskt var utbildad i religion och vi kunde diskutera. Mm. De kunde, och också, allting är inte så läskigt som alla elever och en del vuxna tror att man kan. Men det viktigaste är att diskutera, skolan har ett ansvar för värdegrunden man har mellan eleven och lärare och vilken stämning man har på skolan. Förekommer det här har man ju ett problem med värdegrunden. Ja. Och då är det man måste ta tag i. Och jag är lite allergisk med att så fort vi talar om digital teknik, då ska vi tala om alla hot, risker och problem det kan medföra. Istället för att man diskuterar hur det här nu förändrar våra liv och att det här är en enorm möjlighet. Och att alla som kan tänka förstår att om 20 år har den här utvecklingen bara sprungit framåt. Mm. Och skolan måste vara med här, annars tappar vi det här. Mm. Vi har också funderat lite grann på det här med vad som har hänt i skolan under de senaste 100 åren. Alltså, mycket har hänt, men någonstans kan man också skönja när man tittar runt att inte så mycket har hänt.
Vi ska titta på ett litet klipp här. Titta historiskt på den svenska skolan och den europeiska skolan och i princip de flesta skolor när det började, när man gick över från att alla ungar skulle tvingas att kunna läsa i Sverige då för att man skulle kunna läsa Bibeln, till också insett att det var viktigt att alla barn skulle kunna skriva. Då är problem, vad ska man skriva på? Papper kostar skjortan. Då skaffar man griffeltavlor, alltså små såna här, så stora prylar, vit krita, så skriver man på det där svarta så det syns så att säga. Men då hade inte skolan att köpa in en, de hade inte råd att köpa in en griffeltavla till varje elev. Så man köpte in ett par kanske tre till klassen och så fick man dela på den där för att man inte hade råd. Idag är det liksom konstigt att tänka, tänk om varje elev skulle ha en griffeltavla eller ett papper och ett penna att dela på. Det skulle inte funka. Mm. Varför återkommer vi ständigt till samma diskussioner? Det är någon slags historia som upprepas här kring utveckling. Varför pratar man inte igen på annorlunda sätt? Och hur stor roll är politikers del i det? Det är klart att parallellen till idag, ska man använda datorer i skolan? Har vi råd med datorer eller inte? Ska vi använda papper eller inte? Och så. Det är klart att det kommer alltid finnas ny teknik som kommer olika långt. Men det är inte bara en politisk fråga, för det är ett ledarskapsfråga tror jag. Om vart Sverige ska och ha en idé om att det här ska implementeras i utbildning. Men det handlar också om ett ansvar på den enskilda skolan om man tror att det är viktigt eller inte. Man kan inte bara skylla på politiken tycker jag, för det finns så många skolor som idag gör det här och utvecklar någonting och tror på en idé och så. Så att man fast har det vore enklare om man hade en tydlig nationell vision. Verkligen. Att hitåt ska vi. Verkligen, men vänta inte på det. Det är jag tycker Anna Ekström sa en spännande sak på Skolverket. Hon sa, vänta inte på att skolpolitikerna ska lösa alla skolans problem. Nej. För det blir också, då blir man lite ett offer som lärare eller rektor. Man har ett eget ansvar att uppnå läroplanen och kursplanens mål. Det kan man göra på massa olika sätt. Kör! Men sen kan vi underlätta eller försvåra från nationell nivå naturligtvis. Så är det. Och vi kan göra mycket mer, till exempel. Eller och sen kan man också säga att man ska inte vänta tills lärarna är redo. För om lärarna ska gå massa teknikutbildningar och lära sig och hantera de här. Det är så att jag tror att många behöver känna att man kan tänka tillsammans. Det tror jag också är en sån här tanke i svensk skola. Att där eleverna, här är läraren, så ska läraren... Det sitter fortfarande kvar att läraren ska kunna allting. Och först. Det blir ju först. Och sen kan eleverna lära sig. Medan om man har ett förhållningssätt och vi testar tillsammans. Varför är inte det, varför går inte det att tänka så att läraren ska liksom vara den som har monopol på kunskap idag menar du? Varför funkar inte den tanken? Nej, jag vet inte varför det inte funkar. Men jag ser ju att det är det som, jag tror att det är många lärare som inte vill abdikera från sin tron. Det låter så raljerande att säga det, men jag tror att det är många som är väldigt säkra i sin lärarroll och att om man då skulle säga att ja, men nu ska eleverna hjälpa till, att man bara ser den här bilden av sig själv när man står och försöker toppa i en... jag hade lärare som skulle sätta på video och visa och det gick liksom inte och alla bara satt och tittade och ingen hjälpte till. Att man vill inte hamna i den situationen för det är jobbigt. Men om man istället tänker att vi testar tillsammans, om det är ingången. Det är inte så svårt, menar jag. Men det händer inte. Jag har ingen aning om varför det inte händer. Så mycket som det borde göra. Det är jättehäftigt. Definitivt på gymnasienivå. De är 16-18 år. De är rätt kompetenta. Men det händer ändå inte. Att det är någon slags... Jag tror man kan pilla på grejerna tillsammans, precis som du säger. Mm. Börja pilla på grejerna. Sen är det ju upp till... Ja, delvis politiker men också skolledare att se till att det finns liksom, så här, materiellt sett. Att man kan börja använda det, men gör det tillsammans. Mm. Därför att det är ju inte som när vi började en gång 80-90-talet och pilla på de första datorerna, då var det rätt komplicerat. Nu räcker det att trycka igång den och sen har du ganska lättskött liksom, programvara som man kan göra saker av. Så. Men jag tänker lite mer alltså att det handlar ju om den här diskussionen om resurser. Hur stor del av möjligheterna som finns i skolan är styrda till resurserna. Hur viktiga är resurserna? Jo, men det finns ju en diskussion om att resurser inte alls är viktiga just nu. Det finns ju en idé nu om att resurser spelar aldrig någon roll. Så enkelt tror jag inte det är, för jag tror att svensk skola, om vi ska vända den här utvecklingen, både likvärdigheten och bättre kvalitet i undervisning, så kommer det krävas en del investeringar i svensk skola. Det måste man vara beredd att göra. Och då får politiken en roll av att prioritera. Och Nu öster in pressmeddelanden från regeringen nu några veckors tid om att miljardsatsningar på skolan och så kommer budgeten och så läser man nästa år totalt på utbildningsområdet satsningar på 255 miljoner kronor och 5,4 miljarder på en krogmomssänkning.
Det är klart att det är en prioritering som man politiskt sett kan göra, och jag tycker regeringen väljer felaktig prioritering. Jag tror utbildning är mer investering. Men samtidigt, om man lägger hela diskussionen kring IT till exempel på en prioriteringsdiskussion att staten måste prioritera det, då har man också sagt att det här inte är så viktigt för undervisningen, så att man själv som skolledare eller rektor är beredd att styra om sättet vi jobbar på, för det här är en del självklart del. Så det är både och, tror jag. Alltså, det krävs investeringar, tror jag, för att vända den här utvecklingen, men det krävs också ett annat sätt att tänka. Vilken är en alltså, finns det någon viktigare styrande förutsättning än resurser? Förhållningssätt, vilja, inställning. Ja. Så är det. Alltså, om du tar ett lärarkollega på 50 stycken som säger ja, det vill vi göra, då är det en jävla kraft alltså. Mm. Och vi är beredda att tänka om på alla nivåer. I schemastruktur, i vilka som samarbetar med vem och så vidare. Men vi vill det här, då skulle det ske fort. Mm. Så är det. Hur tänker du? Nej, men jag tänker likadant. Att och det finns väl exempel, konkreta exempel som visar att man säger först att det finns inga pengar, och sen så tänker man om och i alla möjliga varianter, och att det faktiskt, därför att det finns en kraft som visar att antingen en ledare som är rektor. Som... Alldeles strax ska vi gå in och prata om någonting som jag tror du är mer intresserad av än något annat. Och det är liksom likvärdigheten. För det där handlar ju lite grann, det som du är inne på, om hur ser möjligheterna för likvärdighet. Har vi en likvärdig skola och så vidare? Alldeles strax. Okej, en av, som jag vet, dina, inte käpphästar, men stora intresseområden är ju integrationsfrågor och likvärdig skola. Det är ju en viktig del i resonemanget. Vi har hittat ett klipp här som Janne Josefsson, när han var ute i ganska tunga områden och pratade med ungdomar. Ja, vi rullar klippet där, får se. Men ser du upp till en sån kille som han har kvar? Ja, varför inte? Han är cool. Men det är ju en kriminell, det är ju maffia. Ja, men vad är det med det? Alltså, det fattar du väl själv, vad det är med det? Du är väl, det förstår du väl? Är det någonting att... Ursäkta. Det förstår du väl själv, det är väl ingenting att se upp till. De skadar ju människor, de rånar människor. Alltså, kanske till och med döda människor. Här i Bergen, om man säger typ, till exempel, om man inte är sån kriminell, alltså, de flesta här i Bergen är kriminella. Nej, de flesta är ju definitivt inte det. Jo. Inte de flesta, de flesta är ju jobbar och sköter sig. Alltså, tonåringarna. I vår ålder, följt. På vad sätt är de kriminella, menar du? Rånatteri och rån och sånt. Vad kommer du göra om 10 år? Jag kommer jobba, tjäna pengar, ha barn. Ha barn. Ja, det här klippet handlar ju i alla fall till en del om ska jag säga, förebilder, alltså rollmodeller. Hur viktig är förebilder och rollmodeller för just möjligheten att bryta segregation och kanske också hur påverkar en likvärdig skola? Jag tror det är jätteviktigt att det finns en positiv dröm om vart man ska någonstans. Jag tycker en ännu bättre film som har varit på andra sidan älven, vad heter den? Den här om unga människor i två olika stadsdelar i Göteborg, hur de ena drömde om att bli vd och företagsledare och så. Och så intervjuar man de andra och de visste inte vad de skulle göra med sina liv. Och då är det klart att vet man inte vart man ska, vågar man inte tro att man kan göra det man drömmer om och så, då kommer skolan inte bli viktig, då kommer utbildningen inte bli viktig, då hamnar man efter och så klarar man inte skolan och så får man inte jobb lättare och så. Så det här hänger ihop med att ha en positiv bild av att det går att lyckas och att man vet var man ska någonstans. Så att jag tror förebilder spelar jättestor roll. Så jag gillar de här nya projekten där högskolestudenter kommer ut och kör läxläsning i områden och kan göra den här länken till att man får liksom unga människor som har gjort något med sina liv och som har lyckats och så. Jag tror det är jätteviktigt att se det och våga tro på det. Om man ser det här klippet, alltså hur stämmer det? Är det här en representativ bild av problematiken? De hänvisar ju till Bergsjön då. Och det är svårt att prata om hur det är där då. Men jag själv jobbar i Södertälje som också har blivit omnämnd som Sveriges mest kriminella kommun, så att den organiserade brottsligheten är utbredd där. Men jag är ändå ansvarig för en skolverksamhet på över 600 ungdomar och jag ser ingenting av det här.
Och eftersom jag visste att förebildstanken skulle vara med i programmet så testade jag temperaturen, framförallt på många killar på skolan i veckan. Och ställde dem inför, säg, 5 manliga förebilder. Så. Och inte räknade de upp några tatuerade gangsters, utan det var ju pappa och det var brorsan. Och någon sa rektorn och pekade på mig och så, utan ironi. Och så. Så fast du är ju dock, det är du som frågar. Ja, det är jag som frågar. Ja. Och det är klart, gangster kanske. Så är det ju också. Det är jag som frågar. Men min erfarenhet är faktiskt just det att tar man sig tid att prata med ungdomar, oavsett vad de har för bakgrund, så drömmer de ju just om de här sakerna. Mm. Frihet, självständighet, ha ett jobb, att vara respekterad för att man kan någonting, att kanske bilda familj och så vidare. Jag har väldigt sällan träffat på det. Men det finns ju också en uppfattning om att svenska ungdomar, och den naturligtvis inte alla över en kam, men att vi har ungdomar som inte har lika lätt som tidigare att se framtiden och se sin egen utveckling i den och så vidare. Och så vidare. Vad är skolans roll? Alltså, och vad kan skolan verkligen göra här? Eller vad behöver man göra för att stärka ungdomars framtidstro? Ja, jättesvårt. Och jag tänker lärare som yrkeskår eller som personer, i alla fall min bild av mina kollegor och är ju att det har gått väldigt lätt i skolan, det har gått väldigt, man har läst på universitetet, det är liksom det, de som jobbar i skolan har inte alls det här synsättet, tror jag. Jag tror det är ganska få. Jag har några exempel som jag pluggar med på lärarhögskolan som har en lite trasslig bakgrund, men annars är man är ganska framgångsrik, och då är det ju svårt att verkligen fånga upp de här och hjälpa dem i, jag tror definitivt på såna här förebilder som kommer utifrån och sådär. Jag tror att det finns någon slags inbyggd problematik i det som gör det. Jo, men jag tror som du säger att läraren har svårt att identifiera sig med den här typen av bakgrund och förstå kontexten som de här ungdomarna bär sig. Och vice versa också. Ja, varför skulle man tycka att det var coolt? Ungdomarna kanske inte ser Emma just som förebild, just för att det är svårt att identifiera. Du är liksom ett annat väsen. Mm. Men blir vi inte som... Jag tror, vi får inte överdriva det här för mycket, att det är bara förebildskapet. Den stora grejen är ju om vi får skolor där stämningen blir att jag går på en loserskola. Mm. Då sänker det förväntningarna. I hela klasser, hela grupper tror att det är ingen som kommer vidare. Hälften av eleverna på den här grundskolan har inte ens behörighet till nationellt gymnasium. Och så sprids det och så bilden blir, och lärarna tror att de här eleverna klarar inte målen. Det är ganska självklart, därför att deras föräldrar har för dålig utbildning och så. Och så sprids det negativa förväntningar och så tror man inte det är möjligt. Och så går det bara en negativ spiral. Och då tror jag att det spelar jättestor roll. Det kommer en lärare och säger, i den här klassen, vet ni vad vi ska klara? Alla vi ska klara nationella provet i kemi. Men... och vi ska lyckas med det. Och när man gör det, då skapas det en helt annan diskussion. Vi bröt alla odds, vi gjorde det här och nu kör vi framåt. De här positiva berättelserna och tron går att göra mycket med. Absolut, men om man vrider sig med speciella ord, och de socioekonomiska förutsättningarna, där det är tufft, där är förutsättningarna lite mer annorlunda, i alla fall min känsla. Och här för några veckor sedan så var det ju mycket uppseendeväckande historier och diskussioner om Backa i Göteborg. Därför att det var hög kriminalitet och så vidare och så vidare. Och hur man ska komma åt den här segregationen som är där och hur man ska få ungdomarna in i systemet på något sätt. Och då vet vi ju att det finns en väldig massa förenklade föreställningar om hur löser man det här. Kolla här. Allvarligt talat, vad som krävs är att människor tar tag i sina egna liv och fokuserar på skolan. När man är klar med skolan, man söker ett jobb, man sköter sitt jobb och man skaffar en familj, man bygger sitt liv. Och det här verkar ju vara som att det är en ganska vanlig bild hos de som är oinsatta i skolan till exempel, eller? Att det är väldigt enkelt. Det finns enkla... Ja. Alltså, det är en enkel bild. Alltså, det beror ju på hur media rapporterar kring det. Men jag tror också att det handlar om vad alla som representerar skolfrågor, vad vi ger för bild av skolan. Mm. Du som skolpolitisk talesman och vi som representanter, vad ger vi för bild av skolan? Mm. Så här, det är klart att det finns de som tror det, men de flesta tror ju att det här är inte lätt att vända på en femöring. Men det är klart att vi har haft ett skolsystem nu där vi i princip kört raka skolpengar. Man har fått lika mycket pengar i princip i tuffa områden som i välbärgade områden. Så kan vi inte fortsätta, därför utmaningen i de här områdena är mycket större. Men det handlar inte bara om att tillföra de här skolorna mer pengar. Det handlar också om att se till att
De riktigt mest motiverade skolcheferna och rektorerna kommer de här. Vi tittar på andra länder. Storbritannien har haft ett system där de rektorer som har lyckats vända utvecklingen på en skola, de får adoptera en till skola för att se om det går att vända trenden en gång till. Att asiatiska länder har lönesystem som gör att du kommer inte upp i högsta löneläget som lärare om du inte har jobbat på de tuffa skolorna, för då har du inte visat hela din lärartalang. Vi har andra länder som har prövat Teach First och andra sådana system där man fått in andra kategorier i de tuffa skolorna och vågat satsa och investera. Och jag tror att vi måste våga tänka lite nytt och lära av andra länder, för skolsegregation är ju inte någonting som bara har drabbat Sverige. Det är ju många länder som har haft problem. Problemet är att Sverige har gått från en nivå där vi var ganska i topp med att utjämna skillnader. Och nu är vi medelmåttor i klass med USA och Tyskland. Och det är det som är. En konkret enkel fråga som du kanske kan svara på ganska kort. Har vi idag en likvärdig skola? Nej, det har vi inte. Det tycker inte jag att vi har. För att? Nej, men det håller på att bryta isär. Föräldrarnas utbildningsbakgrund avgör jättemycket mer idag än för 10 år sedan hur det går för ungarna i skolan. Och det tycker jag är ett mått på att vi inte har en likvärdig skola. Mm. Vet ni vad? Vi glömde en sak, eller jag glömde en sak lite tidigare här i programmet. Vi glömde nämligen att vi har nämligen gjort en liten sån här munkavle. Därför att vi brukar alltid skicka ut saker och ting till skolor som vi uppfattar gör antingen positiva saker eller ja, ibland lite konstiga saker. Jag tänkte att den här munkavlen, det blir någon slags symbol för det här med att förbjuda Facebook för att man tror att det löser mobbingproblemen. Det är någon slags munkavle-idé kring det. Så vi skickar den här så kan den sätta på Facebook i alla fall, tycker vi. Men vi ska också dela ut våran sån här. Vad är detta? Dödskalle. Det är skolsnacks dödskalle. Det är alltså skolsnacks veckans dödskalle. Och vem ska vi ge den idag? Vi sätter på dödskallen också en munkavle. Jag har ju en idé. Låt höra. Ja, för jag tycker att inte till någon specifik person, utan till människor som inte ser att det är svårare eller mer komplicerat än liksom gå och klippa och skaffa ett jobb. Jag tycker faktiskt att de förtjänar en veckans dödskalle. Vad tror ni om det? Jättebra. Klokt. Vi får klona den och skicka ut den i tiotusentals antagligen. Det som svärmors dröm då, eller? Ja. Eller en sån... byråkrat. Eller byråkrat. Exakt. Tack så mycket för att ni kom hit. Och framförallt till dig. Du tack får inte komma än. Nej. För att du ska nämligen göra någonting. Alltså man får inte lämna skolsnackarnarskriven om man inte först har checkat in. Oh. Men det har vi faktiskt inte gjort. Nej. Så då gör vi så här att du följer med mig här. På, den här ska vi göra så här. Så. Och så får du en fjärna här. Och då får du checka in. Det här är ja. Fantastiskt. Så, tack för att ni har tittat och gå gärna in på vår Facebook-sida och diskutera, er inlägg, kommentarer. Och framförallt så vill jag veta om jag satt bättre i stolen den här gången.